Välkomna till Musikpalatset och till oss i Karlskoga revyn Götgöj. Hoppas att ni har det bra där ute. Som ni vet så blev det inget 25-årsjubileum 2021, men vi hänger inte läpp för det. I väntan på 25-årsjubileet 2022 så får ni se oss här digitalt istället. Och då har jag tagit hjälp av hejdu-hejdu-gubbarna Gösta och vår egen lillemor. Vi kommer att bjuda på lite gammalt, lite nytt och säkert någonting som vi inte hade en aning om skulle hända. Håll till godo, nu börjar vi! Då kör vi igång. Dags för lite revyhistoria och jag lämnar raskt över till Gösta. Hej du, hej du! Upp, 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 upp! Jo, hej du! Är du plakat eller? Görsköj! Ja! Görsköj firar 25! 25, vadå för något? Ja, vad tror du? 25 medaljer i skidskytte eller? Är de så bra på att skjuta skidor? Revyn firar 25-årsjubileum i år. Ja, det var ju görsköj. Ja, just det. 25. Det är en mogen ålder. Får se nu. Det blir... det blir... 96. Ja. I Bregårdsskolans aula. Ja, de är lite långsamma, Gösta. Så jag tycker vi bryter av med några sketcher från förr. Sluta nu, ungar! Nu koncentrerar vi oss här och så tar vi det lugnt och systematiskt. Nu lyser det grönt, Torsten. Ja, då går vi in! Kom in! Kom in! Men det är ju ingenting på golvet här. Men som ni ser på skylten här, kan ni titta på skylten så står det att rummet heter Surprise. Surprise? Vi måste gå ut, det lyser rött. Ja, ja! Tjabba! Har du två torkarblad till en Dino 64? Torkarblad? Ja. Såna där av svart gummi? Ja, just det. Nej, men vi har bläckjäck. Va? Bläckjäck? Ja, men inte ska väl du ut och köra bilen? Det finns så mycket roligare att göra när det regnar. Ursäkta mig, ursäkta, förlåt, men Vivi... Som ni såg så var det inte hela sketcherna ni fick se. Och vill ni göra det, då kan ni gå in på gorsköj.se. För där finns de. Ja, nu ser jag att det är dags för mig att lämna över till lillemor. Hon har nämligen träffat grabbarna som startade det hela. Finns du på plats, lillemor? Ja, jag heter lillemor och jag har minsann alltid varit med, eller jag har varit med en gång i Karlskoga revyn Görsköj. Men det var en text som vi hade skrivit själva och det var första gången någonsin som vi hade skrivit en egen text. Faktiskt. Ja, det tror jag väl ändå inte var riktigt sant. Ja, tyst! Jo, men redan från första början så skrev vi egna texter. Sen köpte vi några också. Ja, i alla fall. Det har alltid varit på Musikpalatset och vi har aldrig köpt med livemusik. Det har alltid varit inspelat. Lilla gumman, det där stämmer inte. Det var det liveband många, många år. Ja, men i alla fall, Annette Jakobsson, hon har minsann alltid varit producent för Karlskoga-revyn Görsköj. Så. Nej, det var en annan producent i starten faktiskt. På 90-talet. Hörrni grabbar, det här måste vi prata mer om. Sitt! Jaha, alltså, jag fattar inte riktigt. Menar ni att... Kommer ni här och påstår att Karlskoga-revyn Görsköj inte alltid har varit här? Och liksom är igång nu. Va, alltså, påstår ni att det har hänt någonting innan nu? Absolut, absolut. Jaha, men vilka är ni då? Vi är de som startade här från början. Mm. Mats heter jag. Anders. Christer. Men vad då startade? 96 startade vi. Ja, vi började på Bregård faktiskt. Mm. I deras aula. Det var liveband. Jaha.
riktigt liveband. Ja, och producent, det var jag där. Mm. Och jag skrev text. Ja. Och så skulle jag inte stå på scenen. Ja, det fick jag göra ändå. Ja. Menar ni alltså på riktigt att det är ni som... Är ni som har börjat hela alltihopa av det som är Karlskogarevyn idag? Ja. Ja. Publiken älskar oss. Mm. Så nästa år så sa vi, då kör vi på Folkets hus, en stor scen. Mm. Varenda år vi körde så kom det mer och mer folk. Mm. Och de tyckte att det var bra? Vi byggde väl på i Folkets hus, vi var rätt länge faktiskt. Ja, men vi körde så länge vi kunde vara där. Ja, ända tills det blev upptaget. Så ni menar att det är ni tre som var med och grundade Karlskogarevyn Görsköj? Är det det ni sitter och säger? För jättelänge sedan. Ja. Det var kul att ni började så att vi andra kunde fortsätta. Och så... Ja, nu är det i alla fall som det alltid har varit. Tack. Ja, och 2001 var det femårsjubileum. Hembygget och Stig Söderqvist och Mats Lundholm var med på scenen för första gången. Jajamän. Och 2002 blev det helt upp och ner. Och hela scenen var full av Marit Pålsnar. Och vinterboll var lika aktuellt då som nu. Och jag ryser bara vid tanken. Vinterboll? Nej, en scen full med Marit Pålsnar. Nej, vi får nog säga hej du till Gösta för den här gången och på återseende. Ja, istället kör vi en nyinspelning av en gammal sketch. Nu blir det lite bus. Buskarna! Vi! Modernt problem och en nyskriven text. Varsågoda! Äntligen! Hallå? Vänta lite, vänta. Och vad vill du då? Jo, jag såg dig genom fönstret. Jag tänkte att... Och vad då? Jo, jag väntar på ett paket. Jag fick ett sms om att det skulle komma idag. Jaså, men du vet, det är inte alltid det där stämmer. Nej, men åh, oj, nu. Nu plingar. Nu fick jag nu Det står att jag inte var hemma och att det inte gick att dela ut det. Nej, precis. Jag kunde inte se någon, så då är det så. Ja, men jag stod ju precis där i fönstret. Men jag har inte tid att titta i varenda fönster i varenda hus som jag passerar. Och jag har verkligen inte tid att prata med dig så här.
Jag kan inte rå för att du inte är hemma när jag kommer. Jag är ju hemma! Det är du ju inte! Du står ju här ute. Tror du att du äger gatan eller? Nej. Nej, men jag är... Vänta! Vänta! Nämen! Så trevligt att se dig här! Vad bra att du kom precis just nu! Så roligt att du är här! Alltså, skulle det där vara roligt? Förresten så var det ju olåst. Jag kan ju inte lämna ut paket till dig bara för att de som bor här inte låser dörren. Nej, men jag... Om vi gör så här då. Jag kan säga vad det är i paketet. Det är en fin mönstrad sidensjal. Och även om du skulle gissa rätt så kan jag ju inte öppna paketet. Men varför skulle jag gissa på en sjal av allt? Du kanske är synsk. Synsk? Tror inte du att jag hade struttat ut till dig och pratat med dig här så vi hade sluppit allt det här tjafset? Det kanske bara fungerar på paket. Hur som helst så kan jag inte öppna paket bara för att jag blir stoppad av någon hemlös siare. Jag har massor av paket att dela ut och nu kommer ingen att vara hemma bara för att du inte kan se till att ta emot ditt. Du kan hämta det från imorgon på närmaste utlämningsställe. Ta med det. Du tar med bådas. God dag. Imorgon? Men om jag visar ID, kan jag få paketet då? Ja, har du ID på dig? Ja, jag har. Om jag bara... Jag hämtar här. Nej, jag har inte tid med det. Vänta lite. Ja, just ja. Kommer du ikväll? Ja, det är klart. Jag kan inte fatta att morsan redan fyller 60. Nej. Har du köpt något till henne? Ja, jag vet att vi inte skulle köpa något, men jag har köpt en sjal. Ja, tyvärr får hon den inte ikväll då. Jag har inte fått paketet än. Ah, tråkigt. Ja. Ja. Ja, men hej med dig. Ja, hej. Ha det bra. Hej. Jag hade struttat ut till dig och diskuterat med dig då innan om... Då. Ja, det var allt för denna gång. Ja, och som ni kanske förstår så håller vi på att jobba för fullt med revy 2022. Ja, och vill du vara med och sponsra oss? Ja, men då tar vi tacksamt emot ett bidrag på Swish. Tack för att ni tittade och håll utkik efter nästa digitala sändning.